Man ser här på den förra akterspegeln, så jag vet inte om det syns, men det är som en springa här där den var nersjunken. Jag ser att det är som en... Här låg den förra akterspegeln, och det är väldigt lite plast här nere och ut, och det syns här att det även är rakt igenom, även om det är någon gammal lagning som har försökt att täta. Så jag har inte tänkt stoppa ner akterspegeln i den här springan, utan jag har tänkt plasta igenom det här, plasta igen den och sen lägga den nya akterspegeln på. Jag har mallat ut akterspegeln då med lite blandad kartong som jag hade i pappersinsamlingen, för att få någonting att såga efter. Här är plywooden jag kommer att använda till akterspegeln. 12 mm plywood från Byggmax. Varför det blev den är egentligen för att det var den enda jag rymde att ta med mig i bilen, eftersom jag inte kunde ta släpvagn den dagen. Fördelen är att det är den billigaste plywooden Byggmax har. Nackdelen är att den har den här falsarna på kanterna. Men jag ser inte det som ett problem, utan det är för att plasta igen ifall de kommer i spel. Men jag tror att det är nog mer kvaliteten på plastningen som avgör än kvaliteten på plywooden. Så första skivan är på plats. Nu följde jag inte mallen riktigt ändå, utan jag la ner den i den där springan jag pratade om tidigare. Men det var mest bara för att då kunde jag följa botten på ett annat sätt och så dra ett streck. Så kan jag kapa efter det, så får jag en bra form på den där. Och sen har jag lämnat lite ute på kanterna, jag vet inte om det syns, 1/2 centimeter kanske, runt hela. Och det är då för att kunna lägga in, spackla in där sen, för att få det att fästa helt mot kanterna. Det är svårt att få in material så annars om man har det för tajt, tänker jag. Så den andra skivan är på plats någorlunda finjusterad. Så jag lämnar lite springa för att kunna trycka in sen. Ska jag ta och köra ner kanterna här med routern. Då kommer jag få så jag kan skicka in spackel hela vägen in här, tänkte jag sen. Det man kan se är ju att akterspegeln har, när den har varit dåligt, töjts ut, eller vad ska man säga, blivit böjd. Så att det här måste vi försöka pressa tillbaka in. Då är frågan om man ska göra det med tvingar eller om man ska skruva, eller jag får se vad jag lyckas med. Men sen är tanken i alla fall, jag tänkte lägga ett lager matta här emellan, klämma ihop de här, och det blir förmodligen att skruva då. Jag lägger matta och sen skruvar för att få ihop dem. Och så låter de härda. Innan jag gör det ska jag faktiskt stryka på ett lager polyester, så att träet får suga åt sig lite grann. För annars är det risk att lamineringen blir torr. När man väl lägger dit mattan, att träet suger upp mycket av polyestern och mattan lämnas ganska torr. Så jag ska lägga på ett lager. Men en sak till jag ska göra innan jag lyfter ur akterspegeln är att jag ska ta den här rörbiten. För jag ska ha en dyvika. Här ser vi. Nyligt inköpt. För den sitter ju här på andra sidan om akterspegeln och på baksidan. Så kommer den att sitta typ sådär. Då har jag hittat ett rör som har samma diameter.
Och det är då för att jag inte ska behöva ta upp ett hål här och blotta plywooden. Så tänkte jag att istället för att ta upp ett större hål, spackla igen och sen borra, så kunde jag plasta in det här röret och få det tätt. Det här är ju då för att kunna släppa ut vatten som hamnar mellan skroven. Så jag tänkte att jag bara markerar upp den här så vet jag vart det ska sitta. Sen kommer jag ta upp ett lite större hål än vad röret är för att kunna plasta fast röret. Om det här nu går att plasta på, men annars på något sätt går det väl att fästa fast. Vissa plaster fäster ju inte med varandra och det här är säkert en sån. Men då har vi i alla fall en tät passage genom akterspegeln. Så, ska ta och slipa de här lite grovt. Och sen ska vi lägga på bara lite polyester på de här. Så de ligger och drar åt sig ett tag. Så, jag kan ju visa det jag hade tänkt använda. Jag har Biltemas polyester. Och så härdare. Och det här ska ju blandas då 2% härdare. Och för det så har jag ett väldigt tjusigt hemmagjort mått. Jag har mätt ut på en liten petflaska 1 deciliter, 2 deciliter. Och 2% per deciliter, det blir 1 milliliter då. Eller 2 milliliter på 1 deciliter, så jag har ett milliliter mått där också. Sådana här plastmått går inte att använda till polyestern, de smälter. Så man måste ha någon hårdare plast. Mått att blanda i. Sen hade jag bara en skumroller tillgänglig just nu. Så jag ska prova att köra med skumroller, får se om den smälter ihop eller inte. Och så ett par handskar, nitrilhandskar som skyddar händerna. Och så ett gasfilter. För det här luktar apa. Ja, men vi blandar väl ihop det här och så penslar vi bara på. Så kör vi. Vi kunde ju säga använda skumroll, det var ju ingen höjdare, jag förstod det nästan. Att det gick ju åt mer än hälften från den här plankan än vad det gjorde när jag tog pensel. Och då ser jag ändå den som är pensel mer täckt ut så att säga. Så att ja, vi får se om vi testar någon annan typ av roller sen. Nu ska jag passa på att göra akterspegeln också. Lägga på den ett lager, så jag ska blanda till 1 deciliter till. Och så penslar jag akterspegeln.
Det svåraste med det här projektet är ju uppenbarligen att filma det. Jag såg inte förrän jag var färdig med det här att kameran hade tippat omkull. Jag hade fullt fokus på att hinna göra det här innan det härdade. Men hur som helst, jag la matta emellan. Och så la jag bara den andra skivan på. Och sen har jag inte skruvat, utan jag ställde bara lite batterier uppe på. Så får vi väl hoppas att det lyckas pressa ihop det ordentligt. Ska väl det här få stå någon dag eller två. Tänkte jag skulle passa på i alla fall att ta upp hålet för den nya Dyvike-placeringen. Så har jag mitt rör där som jag har. Ska trä igenom sen. Så 2 dagar har den legat under press. Så jag tänkte att jag skulle ta bort batterierna nu och se om det håller ihop. Ja, det verkar vara i ett stycke i alla fall. Får väl ta och snygga till den här lite grann. Så vi köra vidare. Så då är akterspegeln tillbaka på sin plats. Efter att ha gått över den med routern eller överhandsfräsen. Rundat av hörnen. Jag körde först, jag vet inte, det blir så mörkt. Men det kanske syns här att hörnen är lite avrundade. Jag körde först det vänstra stålet här, sen gick jag över med den där. För att runda av hörnen. Nu är det egentligen bara dags att börja plasta in den här skivan. Jag ska plasta in den något lager runt om hela skivan innan jag sätter fast den. Jag tänkte lägga ett lager sån här matta runt hela. Och sen får det vara bra, för den kommer att plastas mer sen när den väl är i båten. Men det är tanken nu i alla fall. Det här är Biltemas matta, 450 gram per kvadratmeter. Där någonstans. Så ska börja med att klippa ut några bitar av den här.
Nu sa jag väl innan att jag skulle klippa, men det skulle jag inte egentligen. Det var bara mest för att komma igång, för att få riva den sen. Jag river mattan istället, för då får man den lite... Det blir inte lika vassa kanter på den, så den flyter ihop lite bättre när den tar slut. Får en lite jämnare övergång. Så att nu är det väl egentligen bara att blanda till lite plast och så stryker vi på den här. Så till slut var det äntligen på. Provade en ny roller den här gången. Måste ju se vad som fungerar. Jag hittade den här Biltema-roller. Crew Mohair. Funkade väl helt okej. Men sen vet jag inte om jag faktiskt tycker att pensel ändå är att föredra. Fördelen med rollen är ju att man kan börja släta ut den på en gång. Men det känns som att det går åt mycket mer plast. Men ja, nej, men jag tror att det här blir bra. Nu ska den här få ligga och härda. Så får man slipa upp kanterna sen. Så, friskt väder idag. Minus 14-15 grader kanske. Men det är jävligt fint. Skivan har härdat sen igår. Det ser bra ut. Några ställen här på kanten där inte riktigt sitter i ordentligt, men det är mitt eget fel, för jag har skivan är inte riktigt jämn där. Men det är inga problem. Jag tänkte vi skulle slipa bort allt det här skägget som hänger runt, så vi ska vända på den här nu.
Så, då var vi inne igen. Ska ta och lägga på bara lite polyester på skivan här. Sen ska jag spackla. Så att det faller ut med kvistar och lite sånt. Även spackla för de 4 skruvar som jag satte in när jag pressade samman den här. Innan jag var tvungen att skruva ihop den bara för att hålla dem på plats innan jag ställde på batterien. Även de här ojämna kanterna jag har kvar ska jag spackla igen också. För att det ska finnas någon chans att dra plast runt kanten. Men vi kör väl lite fast forward och lite musik kanske. Så spacklat igen de här hålen som fanns. Kvisthål och där för skruvarna som jag satte för att få ihop. Har primat hela med polyester ett varv. Sen råkar jag lägga mattbit här över så att det är lite strån på den, men det tror jag inte gör så mycket. Passade även på att spackla kanterna lite grann. Få dem lite jämnare. Och så här slipa av den. Så nu är det bara på med matta på den här sidan också. Så vi blandar väl ihop en sats och så kör vi.
Till slut så är fast den på. Hade en idé om att det skulle gå åt mindre plast när man körde med pensel, men det fick jag ju erfara. Jag blandade ju 3 deciliter igen, men jag fick ju blanda nytt. Så att det verkar dra ungefär lika mycket plast oavsett om man kör med roller eller pensel. Fördelen är väl att rollen går snabbare, men jag tycker man har bättre kontroll med penseln. Speciellt runt hörn och sånt där. Och kanter. Så är ju penseln oslagbar. Jag har fyllt igen den här springan som jag hade med matta och polyester. Det blev några lager, typ 10 lager matta kanske. Som jag hade skurit ut i små strimlar och så bara ner och så dutta i med polyester. Nu börjar det bli dags för att sätta dit akterspegeln. Min tanke då är att jag ska blanda till, eller först ska jag glasfibra fast en matta här. Sen ska jag lägga i den här springan då, ska jag blanda till ett spackel med sådana här mikroglasbubblor, ballonger och polyester då. Och lägga på en sträng här och sen bara dit med akterspegeln. Sen ska jag klamra fast den med lite skruvar, tvingar och lite allt möjligt som jag kommer åt.
Så, då är akterspegeln någorlunda på plats. Får vi bara hoppas att jag har lyckats pressa fast den hårt nog. Men jag tror att det är lugnt. Jag har de här störarna till exempel som jag spjärnar emot på varsin sida som får hålla ner dem i bortre kant. Eller nedre hörnen. Och sen skruvat platta där i mitten. På två ställen. Som sitter fast med 2 plattor där också. Och sen bara tvingat som en galning med alla tingar jag har. Ja, nu är det dags att ta kväll. Får väl kolla imorgon hur det ser ut där. Men det ska nog bli bra.